Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Express Lime att åka till depå. Nummer 14, Express Lime till depå. Startbilen är den axar och de är iväg. 3 Red Rooster till ledningen. Där kommer 5 Flacco, 6 Furiosa. Nu längre ut även 7 Gentleman Sisu, 8 Kiras de Sun. De lägger sig dock inte i spetskörningen. 6 Furiosa galopperar. Då blir det istället ledning för 5 Flacco före 3 Red Rooster. Här kommer 12 Ups Face. Så kommer det via andra spåren nu upp utvändigt ledaren, andra ytter för stunden, 7 Gentleman Sisu, 2 Perfect Illusion, 12 Ups Face på väg att överta ledningen, gör nu även detta när vi kommer upp till 500 meter. Vi har ett halvvarv så vi klockar till kilometertiden på 1.12. Just 12 Ups Face leder det hela, har även någon längd ner till 5 Flacco. Följer i ryggen, det gör 3 Red Rooster, följer som fjärde, det gör 7 Gentleman Sisu, mellan nästa 2 Perfect Illusion, på väg framåt 8 Kiras de Sun. Som är på väg att landa som första häst i andra spår, får då fjärde ytter till 10 Sienna Way. Invändigt läge som fjärde på innern, 1 Indigo Keeper, 50 inner, 13 Digital Lucky. 50 ytter för 15 Hilton Band, i ryggen 9 Freckless, det finns 14 Express Lime. På väg framåt i tredje spår, 4 Viggo Lamad längst bak i fältet. När vi kommer upp till 1000 meters noteringen gör det på en 14,7. 12 Ups Face i ledningen, snett på utsidan, där följer 8 Kiras de Sun. Andra ytter, fortsatt 7 Gentleman Sisu, där följer 2 Perfect Illusion. 2 Perfect Illusion som nu är på väg via tredje spår. Får då i ryggen 10 Sienna Way, 15 Hilton Band. Kvar invändigt ledarryggen 5 Flacco, där följer 3 Red Rooster som tredje inner. Fjärde inner, allt jämt 1 Indigo Keeper. 12 Ups Face håller fortsatt någon längd ner till 5 Flacco. Där på utsidan då. Där på utsidan 8 Kiras de Sun på väg framåt med kraftiga steg 2 Perfect Illusion. 12 Ups Face har han någon kommando åt 8 Kiras de Sun på utsidan. 2 Perfect Illusion finns via tredje spår, har med sig 10 Sienna Way utan lucka 5 Flacco. Som alltjämt finns där invändigt mellan nästa i andra spår 7 Gentleman Sisu 3 Red Rooster. Vi kommer in i slutsvängen 12 Ups Face har han någon kommando åt för 2 Perfect Illusion som kommer via tredje spår mellan nästa 8 Kiras de Sun utan lucka 5 Flacco. 12 Ups Face leder oss in mot upploppsrakan. 8 Kiras de Sun finns där bakom. Vi har med 2 Perfect Illusion. 2 Perfect Illusion som provar att utmana 12 Ups Face. 12 Ups Face för 2 Perfect Illusion. Denna duo provar att strida 12 Ups Face. Går undan sista biten. Och det är Gylling som sätter punkt. 12 Ups Face! På Perfect Illusion och 3 nummer 5 Flacco, ordningsföljden 12, 2 och 5. Ups Face är uppförd av Ludvig Gugini och Anna Svensson, ägs av Stall Gyll AB. Jonas Gylling tränar och körde till segern, segertiden 14 och 4. Hederspris till segern näst säkert.
Jonas Gylling sätter punkt med Upsface som verkar vilja springa lite till. Stort grattis! Tack snälla! Berätta lite grann Upsface för att inledningsvis av loppet då styrde det på rätt så rejält och då gick det ändå 12 tempo. Nej, men han har ju toppform hästen och han har inte fått visa det på sistone, men nu äntligen fick vi komma igenom på ett bra sätt och så fick vi köra till ledning, så var det ganska lugnt faktiskt. Och kraften verkar finnas kvar. Stort grattis! Tack snälla du! Tack! Säger vi alltså till Jonas Gylling som sätter punkt och kan göra det tillsammans med Upsface som han själv tränar. Och hästägarfärgerna, de sitter på. Stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Just like